IT-guru James Schmidt? Jag tänker överlåta värdshuset till honom. Jag svälter hellre än jag säljer till dig. Du kommer att få värdshuset i gåva. Va? Ska du vara med och leka så får du nog ta skeden i vacker hand. Bestäm dig. Ja eller nej? Min egen son ställer mig inför ett ultimatum. Just det. Ja, du börjar ju likna en riktig kar. Ja, jag blir nästan lite imponerad, lite stolt. Ja, riktigt stolt faktiskt. Ska du vara med eller inte? Det behövs kapital för att dra igenom det här. Ja, nu hävdar ju du att du har blivit vuxen. Ja, då får du nog bevisa det först också. Det har jag gjort. Nej, inte riktigt ännu. Men snart kanske. Jaha, vill du stå på egna ben? Varsågod. Den här gången kanske du klarar av det. Och då ska jag stå där vid mållinjen och applådera. Som du vill. En liten sak bara. Lita aldrig på någon. Inte på någon. Som sagt, så vill jag veta vem det är som ansvarar för diskning och sånt där. Tada! Wow. I förmiddag så fick jag ett telefonsamtal ifrån en tidning som heter Wired. Om det är bekant. Ja. Världens mest renommerade IT-tidning. Som hade några frågor om Good Life. Vadå för något? För Wired hade frågor om oss. De kände till oss, ja. Vadå? Vill de veta för något? De har lite planer på att kanske sätta Good Life på sin nästa första sida. Nej, nej, nej. Du skojar. Nej, det är sant. Det är sant. Ja! Ja! Nej, det är inte klokt. Men det här kommer ju innebära att det ställs mycket högre krav på er. Så att nu gäller det att vi visar att Good Life är bäst. Eller hur? Yes. Så att det är väldigt passande att vi ska ha den här invigningsfesten. Och då är det viktigt vilka vi bjuder. Har vi skickat ut inbjudningslistan? Ja, självklart. Absolut. Bra! Tänk att det här är mitt. Alltså, det är helt otroligt. Ja, men det är väl bevis på att de gillar det. Ja, det har inte med det att göra. Alltså, Therese vet att värdshuset kommer i goda händer. Punkt, slut. Sönnerviks värdshus, Fredrik. Ja, ett ögonblick. Det är någon som vill beställa catering till nästa vecka. Ja. Men glöm inte från det är någon som är vegetarian. Magnus? Hej, det är Kristin. Hur går det? Hej Kristin. Jo, det går nog bra. Det är tredje beställningen för idag. Nej, det är så jävla roligt alltså. Det är knappt man tror att det är sant. Ja, nu är jag sådär egoistisk igen. Förlåt, fan också. Och så svär jag. Förlåt, hur är det med dig? Tack då. Jag börjar få koll på både jobbet och resten. De är 42 stycken. Hinner vi det? Jag hade tänkt att vi kanske kunde fira att värdshuset är ditt. Jag bjuder. Du får bestämma vart vi ska gå. Det är omtänksamt. Men jag tror inte jag orkar. Nej, men... Jag är rätt slut efter alla överraskningar. Hade du tänkt vara hemma ikväll? Jaha. Ja, om det är okej för dig. Absolut. Då ses vi. Ja. Hej då. Hej. Henne slipper du inte undan vad du än gör. Nej, men skit i tårtan. Vad ska vi göra nu då? Ja. Måste behålla lugnet samtidigt som vi lägger på ett kol. Tove, du ser till att det kommer kändisar hit. De ska få en lista av mig sen. Och du tar hand om mediafolket. Ja. Nyhetsreportrar är naturligtvis välkomna. Och fotografer, självklart. Klara, tack så hemskt mycket för att du tvingade mig ljuga om de här inbjudningarna. Det var du som skulle fixa dem. Ja, men skit i det nu. Som Kristin sa.
Vi ska ha de hetaste gästerna här. Men det här är ju bara löjligt. Vadå löjligt? Vi behöver en fest med fullt ös. Med massa jävla drag bara. Ja, men det kan du glömma. Det ska vara snyggt och välorganiserat. Ja, tråkigt alltså. Det här är good life, inte Nobelfesten. Ska vi inte ha kul, eller? Men inte på det sättet. Och glöm inte bort det på Kristins direkta order. Vi ska veta vilka det är som kommer och varifrån. Är det uppfattat? Vi är inte det militära nu. Det är hur som helst en order. Nu vill jag höra vad du har smitt för nya planer. Okej. Sätt dig ner. Först ska Good Life bli den häftigaste sajten i Sverige. Hur blir det? Genom bra marknadsföring. Öka intresset. Höja värdet på företaget innan vi plockar in investerare. Jag måste prata med Lina och Johan om det här, det förstår du va? Ja. Jag känner mig lite osäker på det här. Ja. Vi kanske måste ta in någon marknadsansvarig eller något. Just precis. Och din bror som står mitt emot dig passar perfekt för den uppgiften. Kanske det. Jag skulle nog kunna ge den uppgiften till dig. Vill du ha den? Här och nu? Ja. Jag har en bra dag idag, varför inte? Ja, det här kommer bli så bra. Det får du se till att det blir. Promise, jag har massor att ta tag i. Vi ses. Bra. Hej Therese, det är Kristin. Ja. Bra, jättebra. Jag skulle behöva din assistans. Men Kristin, jag har hur mycket som helst att gå igenom med Magnus. Ja, det tar väl några timmar. Ja, ska jag bjuda honom på middag? Men när tänkte du dyka upp då? 11? Nej. Nej, men varför måste du komma så sent? Nej, det där får du sköta själv. Mm. Ja, okej då. Ja, men det här är absolut sista gången, Kristin. Okej. Hej.